En av riksdagens absolut viktigaste uppgifter är att stifta lag. Det är också kanske det mest ingående sättet som vi styr ett land på, genom att stifta lag. Och grundlag såklart. Grundlag och lag är ju de rättsregler som är högst upp i rättsregelhierarkin och som alltså gäller före andra rättsregler. Så som till exempel myndigheters olika regler. De måste ju förhålla sig till lagen hela tiden. Och det finns en anledning till att det är riksdagen som har det här viktiga uppdraget. Det är ju som vi har pratat om tidigare att enligt 1.4 regeringsformen så är riksdagen folkets främsta företrädare. Och eftersom enligt 1.1, det vill säga portalparagrafen i regeringsformen, så ska all offentlig makt i Sverige utgå från folket. Och då ska den här väldigt ingående makten att stifta lag vara väldigt nära det som folket har direkt inflytande över, nämligen mandatfördelningen i riksdagen. Så riksdagens kanske viktigaste uppgift, säger jag i alla fall, är att stifta lag. Och det framgår också utav 1.4 regeringsformen, nämligen att riksdagen stiftar lag. Så vi kommer titta lite grann på det nu i korthet egentligen, för att man skulle kunna säga väldigt mycket mer om det här. Men vi tittar lite grann på hur det går till när riksdagen stiftar lag. Vi säger också här att det är ett supercentralt begrepp som heter normgivningsmakt. Normgivningsmakt kommer jag återkomma till när det kommer till regering och kommuner och eller regering och myndigheter i alla fall. Och då prata om deras så kallade normgivningsmakt. Norm är ju ett begrepp som för vissa betyder oskriven regel, men en norm i juristens ögon är en skriven regel. Eller rättare sagt så här, man kan säga att även jurister pratar om oskrivna regler, då som så kallade sociala regler eller moralregler, det vill säga sånt som inte är juridiskt bindande. Men när vi pratar normgivningsmakt, då funderar vi, eller då pratar vi om de här normerna som är skrivna, som är juridiskt bindande, det vill säga rättsreglerna. Så normgivningsmakten kommer jag återkomma till vid flera tillfällen. Och här har vi min rättsregelpyramid där vi har rättsregelhierarkin, det vill säga i vilken hierarkisk ordning som rättsreglerna gäller. Och i toppen av pyramiden har vi grundlag och lag. Och det är det vi kommer titta på här nu då när vi tittar på normgivningsmakten. För det är just här uppe som riksdagen har sitt inflytande. Sen kommer vi titta på regeringen och myndigheterna när vi kommer till det sen. Genom att lagstifta sätter riksdagen ramarna för samhället, så kan man säga att det är riksdagen som beslutar om lagar framgår av 1.4, men också av 8.1 regeringsformen. Och då tänker jag att vi gör ett litet nedslag i 8.1 för att visa att det är så på flera ställen, ska jag säga, att det finns reglering på olika ställen. Så 1.4 hade vi ju, där står det att det är riksdagen som stiftar lag. Sen finns det mer information om just normgivningsmakten i 8:e kapitlet. Och då får man gå hit också. 8.1, föreskrifter meddelas av riksdagen genom lag. Var det den jag skulle titta på? Eller? Jag blev helt snurrig här. Ja, precis, 8.1. Så vi har liksom på två ställen här att det är riksdagen som stiftar lag. Sen kommer det mer i det här kapitlet om hur det går till när man stiftar lag. Kolla gärna igenom det här kapitlet, det är ett jätteviktigt kapitel för det handlar om normgivningsmakten och det är ju supercentralt i en demokrati. Ändringar eller upphävande av lag kan endast ske genom ny lag. Det har vi 8.18 regeringsformen, kan ni kolla själva på. Men det här är ju lite spännande, när man tittar i en lag så kan man se att det där SFS-numret som står längst upp i titeln, så står det liksom brottsbalk 1962 kolon 700 eller vad det nu är. Det vill säga det är det SFS-numret som brottsbalk har. Eller vi har köplag 1990 kolon 931 och så vidare. Alla lagar har ett SFS-nummer. Det intressanta är när man går in och tittar i en lag så
har olika paragrafer och olika SFS-nummer. Och då kan man se att den här paragrafen, till exempel om vi tar då att lagen är från 1990, men så kommer vi till en paragraf som är från 2010, eller 2018, 2017. Då förstår vi att den här paragrafen är ändrad senare än när lagen skrevs från början. Och det SFS-numret som står efter den paragrafen, det är den lagen som har stiftats i syfte att föra in den här paragrafen i aktuell lag. Och det är resultatet av 8.18, nämligen att om vi ska ändra en lag så måste vi stifta en lag om att ändra den lagen. Det är så vi ändrar lag. Vi kan inte bara ta bort en lag. Det är samma sak där. Ska vi ta bort en lag så måste vi stifta en lag om att ta bort lagen och så vidare. Det kan kännas omständigt, men det tror jag bottnar i att man annars hade riskerat att förlora riksdagens makt över lagstiftningen på något sätt. Nu är det hela tiden riksdagen som genom att stifta ny lag också ändrar lag eller tar bort lag. Det tycker jag är lite spännande. Kolla gärna efter det, olika SFS-nummer i olika paragrafer i lagar, och så tänk då på att aha, den här är ändrad genom en annan lag. Då kan man ju faktiskt söka upp just den lagen med den ändringen också om man vill läsa lite mer om den. Lagstiftningsprocessen ska vi prata om i ett par bilder här, och jag ska först presentera den i korthet. En lagstiftningsprocess, det är alltså processen som leder fram till att vi får en ny lag. Det startar ju någonstans med ett förslag och slutar i ett beslut. Förslaget kan officiellt då lämnas till riksdagen av regering eller av riksdag. När det står riksdag så menar vi antingen en enskild riksdagsledamot eller en grupp av riksdagsledamöter. Men egentligen så är det här en förenkling, för att processen börjar långt tidigare. Det här förslaget kan ju väckas på olika sätt. Oavsett om det är riksdagsledamot eller regeringen som väcker förslaget. Vi som privatpersoner kan ju ge oss in i det här på något sätt och försöka påverka. Vi kan bilda opinion. Om vi lyckas bilda opinion, det vill säga vi lyckas få många människor med oss, många stora företag och så vidare. Vi skapar en stor kraft i samhället som vill ha en förändring av en lag. Då är ju sannolikheten större att riksdag och regering lyssnar på oss. Så att många av de lagförslag som läggs fram av regeringen eller riksdagsledamöter har nog sin grund i olika intresseorganisationer, lobbyorganisationer eller privatpersoner som har lyckats väldigt bra med sin privat lobbying. Ja, det kan ju ni fundera på vilka kanaler ni skulle använda för att försöka påverka lagstiftningsprocessen. Men officiellt till riksdagen för omröstning så finns det bara två sätt som ett lagförslag kan lämnas. Och det är antingen en proposition om det kommer från regeringen eller en motion om det kommer från riksdagen. Och då är det så här att när förslaget kommer till riksdagens kammare, det vill säga där alla 349 ledamöter är representerade eller sitter, så är det inte alla 349 riksdagsledamöter som tar hand om ärendet på en gång, utan man skickar ut det här på remiss till ett utskott. Och utskotten, jag ska prata mer om dem alldeles strax, där sitter riksdagsledamöter och sen så diskuterar de det. Och så skickar de ett utskottsbetänkande till riksdagens kammare, och sen har man en omröstning där riksdagsbeslutet fattas i plenisalen. Och sen så har man ett beslut, och sen så kommer vi komma in senare på att sen är det regeringens uppgift att ta vidare lagen och se till att den förverkligas. Men jag ska säga lite mer i detalj om vissa delar utav, även om jag kan stanna upp på en sak till här. Innan en proposition skrivs av regeringen, och det är oftast propositionerna som går igenom i riksdagen sen. Innan en proposition skrivs så har man ett långt förarbete. Därav det här rättsregeln som vi kan använda oss av som heter just förarbete. I processen med att skapa en proposition så skapas det massa olika dokument. Man kanske har en utredningskommitté som jobbar med att komma fram till ett förslag på den här lagen. De lägger fram sitt betänkande som kanske skickas ut till olika intresseorganisationer, kommuner, skolor, vad det nu än kan handla om, på remiss. Man får tillbaks remisserna in och hanterar remisserna på något sätt, och till slut skriver man sin proposition. Det här är ett ganska vanligt sätt. Det tar kanske lång tid ibland,
kanske kostar mycket pengar, men det blir välarbetat. Och de flesta propositioner som sen läggs fram, ja, de är förberedda på något likt det här sättet i alla fall. Det skulle man kunna prata jättemycket om, men vi gör faktiskt inte det nu, för nu har vi fokus på riksdagsarbetet och inte förarbetet som sådant. Vi fortsätter. Ett lagförslag kan alltså lämnas på två sätt. Nu tar jag lite fler detaljer här. Så tycker man att man har fått nog så kan man stoppa. Men det kommer lite mer info om utskotten bland annat som är lite spännande. Och lite lagrumshänvisningar som jag inte hade med förr. Enligt 4.4 regeringsformen så är det så att det lämnas som en proposition eller motion. Eller enligt 4.4 så står det att ett lagförslag kan lämnas av antingen regeringen eller en riksdagsledamot. Jag kommer inte ihåg om begreppen proposition och motion finns med där. Vi kan kolla det, men jag tror inte det. Oj, oj. Det är bra. 4.4. Regeringen och varje riksdagsledamot får i enlighet med bestämmelserna i riksdagsordningen, det vill säga den här andra lagen som inte är en grundlag men som är ett mellanting mellan en vanlig lag och en grundlag. De får väcka förslag i fråga om vad som kan komma under riksdagsprövning. Bla bla. Ja, precis. De fanns inte med de där två begreppen, men det är där det framgår att det är de som får väcka förslag för riksdagsprövning. En liten pil ner, vad hände sen då? Jo, när riksdagens kammare mottagit lagförslaget så skickas det till aktuellt utskott. Som vi sa, 4.5 framgår det av att det ska ut till ett utskott. Ett riksdagsutskott fungerar som en riksdagsminiatyr, det vill säga är sammansatt ungefär på samma sätt som riksdagen i övrigt. Så har ett parti 30% av riksdagsmandat, ledamöterna, så ska man ha ungefär 30% av platserna i varje utskott också. 2018, nu när jag spelar in detta, så är det 17 ledamöter i varje utskott. Det lägsta tillåtna antalet är 15. Jag har ingen lagrumshänvisning, det ska finnas någonstans, men vi behöver kanske inte ha det. Finns i år 15 utskott, det här kan också variera, det är ju möjligt att göra förändringar av det. Och varje utskott har sin specialkompetens, skatteutskottet har sitt. Arbetsmarknadsutskottet och så vidare. Finansutskottet som jobbar med. Ja, men ni förstår vad jag menar. Små riksdagar i sig. De hanterar ärendet. Där kommer man överens inom varje partigrupp också hur man ska rösta sen när det kommer till riksdagsomröstningen. Och sen går de sossarna som sitter i finansutskottet och pratar med sossarna som sitter i övriga utskott, det vill säga övriga riksdagsledamöter från Socialdemokraterna. Och så säger de, nu ska vi rösta så här, vi ska trycka på den här knappen när det är omröstning i plenisalen sen. Och då gör de det, för det är det som kallas partipiska. Så då följer man det som de har sagt att man ska. Om man inte gör det så kan man råka lite illa ut och kan de bli lite sura på en. Kan man bli utkickad ur riksdagsgruppen och inte vara med i finrummet längre och så vidare. Man kan inte ta bort någons plats i riksdagen, för det är ju så att det är personligt. Men man kan ju kicka ut dem ur värmen så att säga. Ja, det har vi redan sagt att de lämnar ett utskottsbetänkande och så blir det en omröstning. Vill ni veta mer om utskottsarbetet så har jag en länk där som ni kan trycka på. Om man inte vill det så går vi vidare. Ni kan då trycka på den i mitt presentationsmaterial som jag får publicera i anslutning till det här på något sätt. Vi fortsätter med lagstiftningsprocessen, normgivningsmakten som riksdagen har i det här fallet att stifta lag. Samtliga 349 ledamöter har en röst var och normalt sett så fattar man beslut med så kallad enkel majoritet. Det vill säga att det räcker med en person mer än en röst mer än hälften så har man av de som röstar så har man ett beslut. Det finns undantag när det krävs så kallad kvalificerad majoritet. Bland annat då så, jag tar ett exempel där, om man ska inskränka fri- och rättigheter i andra kapitlet regeringsformen. Och då behöver vi ju också, eftersom det är en grundlag, två likalydande beslut med ett riksdagsval emellan. Eller hur? Så det är ganska krabbigt att ändra i de här fri- och rättigheterna. Som vi kommer jobba med längre fram i den här lektionsserien. Här hade vi lagrumshänvisning också till 4.7 att det är då normalfallet så att det är enkel majoritet som gäller. Ja, det var det.
Jag skulle säga om riksdagens normgivningsmakt. Riksdagens normgivningsmakt är att de fattar beslut om lag och grundlag såklart. Tack!